Hej allihopa, hörs jag? Jättebra, jag hör inte mig själv, men det gör ingenting. Jag hör mig själv dagligen. Jag har skrivit en bok, den heter Framtidsboken. Och det här föredraget tänkte jag skulle handla lite om varför jag har skrivit en sån här bok. Och varför den ser ut som den gör och varför den innehåller det den innehåller. Och innan jag drar igång så ska jag säga att den här boken är ju fantastiskt illustrerad av den otroligt talangfulla Emily Ryan, som inte är här. Men jag kan verkligen bara ta åt mig halva äran för den här boken, därför att hennes jobb gör boken så mycket bättre. Så att den här, jag kommer visa lite bilder från boken så ni får se hur fantastiska de här illustrationerna är. Så hur ser framtiden ut för dagens barn är frågan jag ska försöka besvara. Och jag tänkte börja i min egen barndom. Och när jag var runt 7, 8, 9, jag kommer inte ihåg exakt, men någonstans där i lågstadiet, då fick jag en bok av min mamma. Jag tror att den kanske kom via barnens bokklubb som jag var med i. Och jag tror att det var rätt många här inne som också hade den boken. Räck upp handen om ni har sett den här boken och känner igen den. Det brukar vara, vi som är runt, jag säger inga åldrar, så blir alla, men vi som är i den här åldern, vi brukar känna igen den här boken. Den här boken var väldigt stor. Den kom ut 1980 om jag inte minns helt fel, eller 81. Den var väldigt stor. Den handlar om det som var min generations stora, stora skräck. Nämligen hotet om kärnvapenkriget och hur vi alla skulle dö. Döden dö när som helst. För vi trodde faktiskt på allvar att vi bara var sekunder ifrån förintelsen när som helst. För att Reagan eller Gorbachev, eller som det var på den tiden, kanske var Brezhnev till och med. De kunde när som helst trycka på knappen och så skulle vi alla dö. Och det här var ett väldigt reellt hot för oss barn. Och jag var livrädd för den här boken. Jag läste den jättemånga gånger. Och jag låg och verkligen kunde inte sova på nätterna efter att ha läst den här boken. Och när jag skulle skriva den här boken så började jag fundera på vad hade jag för framtidsvisioner när jag var i den här åldern som boken riktar sig till. Och så letade jag upp ett ex, jag kom att tänka på den här fredsboken. Och så letade jag upp ett ex på bokbörsen och köpte och insåg plötsligt varför jag var så fruktansvärt rädd. Därför att det här glada, hoppfulla omslaget, det kan jag säga, det är en trojansk häst. Om vi tittar lite, nu har jag skannat lite bilder från hur den ser ut på insidan. Då möts man av såna här glädjeämnen. Jag kunde naturligtvis föreställa mig, jag bodde i ett hus som såg ut ungefär så här i Rågsved. Jag tänkte att det här, så här kommer det bli. Lite senare, den här boken handlar om en pojke som ska förändra världen. Lite senare hamnar han i den här situationen. Och den läskigaste bilden av alla för mig, det handlade om nyckeln som skulle kunna förgöra världen när som helst. Detta är dödens nyckel. Och det där har stannat med mig hela livet. Jag brukar ibland använda det begreppet fortfarande. Är det här dödens nyckel? Så det här var en framtidsvision som skrämde skiten ur mig bokstavligen när jag var liten. Och jag tror att det satte ganska mycket tonen. Ni som var med på 80-talet, ni minns den här reella skräcken. För det var kalla kriget, det var Berlinmur, det var kärnvapenkrig. Och det var ju ett reellt hot, men vi står ju trots allt här, eller jag står, ni sitter, men vi är ju trots allt här idag allihopa. Vi har inte dött i ett kärnvapenkrig. Faktum är att det har faktiskt inte smält av en enda atombomb i krig sedan Hiroshima. Det har provats några stycken, men vi har klarat oss. Och då är frågan, var vi rädda i onödan? Nej, det var vi nog inte, för det var ett reellt hot. Men var det nödvändigt att jag som lille Måns 8 år skulle ligga och gråta på nätterna av rädsla för att inte kunna leva ett vuxenliv? Nej, jag känner inte riktigt att det var relevant faktiskt. Så då funderar man på, hur ser framtiden ut för dagens barn då? Är de rädda för kärnvapenkrig? Nej, tack och lov så är de faktiskt inte det. När jag gjorde research för den här boken så hälsade jag på hos 2 fjärdeklasser här i Stockholm. Och lät dem rita och skriva om vad de ville få ut av framtiden och vad de var oroliga för. Fick jättemycket fantastiska idéer. Jag kan säga att den vanligaste idén som 10-åringarna hade, det var att de skulle ha robotslavar som skulle göra allt åt dem. Det var det de såg mest fram emot, att aldrig behöva göra läxorna, aldrig behöva diska, städa. Ungefär som jag känner också när det gäller robotar. Men det framträdde också ganska snabbt ett tema att samma typ av defatism, samma typ av totala skräck som jag hade inför kärnvapenkrig fanns hos de här 10-åringarna inför klimatkatastrofen. Det var flera av barnen som uttryckte direkt till mig att jag vet inte om det är någon idé att spåna i framtid, för vi har ju ingen framtid, sa de bara sådär, rent, rakt ut. Men vad menar du? Vi kommer alla att dö. Det är kört. Och jag kände igen den här desperationen när man är så liten
och bär hela världens ansvar på sina axlar. Och jag tänkte, nej, det här ska man faktiskt inte behöva känna när man är så här liten. För det är klart att det blir en framtid. Och om den här generationen som nu är 10-12 år, om de ska kunna hjälpa oss ur den här skiten som vi, deras föräldrageneration, har satt dem i, då måste de faktiskt känna lite hopp och tillförsikt och vilja göra någon förändring. Så jag hade ett perspektiv som handlar om att vi utgår ifrån 2020, som ju är väldigt, väldigt nära. Och så tänker vi oss, hur såg livet ut för 50 år sedan? Och hur kommer livet att se ut 50 år fram i tiden? Så 2020 för 50 år sedan, det var 1970. Och 50 år framåt i tiden är 2070. Och när jag säger det här, då brukar alltid vara någon som säger, nej, 1970 var inte 50 år sedan. Det brukar ofta vara de som är födda 1970 som säger så. Och för de av er som också känner att 70-talet eller 1970 inte var så länge sedan, så tänkte jag visa bara ett litet ögonblicksbild av hur Sverige såg ut 1970. För 1970, det var väl inte så länge sedan. Det kan inte ha hänt så mycket på de här 50 åren. Jo, 1970, då introducerade, det här var ju direkt efter månlandningen, så GB introducerade Superjet i smaskig ny isglass. Pippi Långstrump gjorde entré. Förstår ni? Om ni ser Pippi Långstrump så tänker ni, åh, vilka gamla kläder de har och vilket ålderdomligt språk de har. Jajamän. 1969, 1970. Det här är en Opel Ascona, kom 1970. Det är så inte riktigt så bilar ser ut idag faktiskt. Den ser lite gammaldags ut. Ringde man så gjorde man den på en sån här. Hur många hade en sån här hemma? Jajamän. På den här tiden fanns det ju bara en telefonmodell. I princip. Man kunde ha en Cobra också om man var rik eller designtomte. Och tittade man på underhållning, då gjorde man det på en sån här. Och då ser man plötsligt, ja, det har nog faktiskt hänt lite grann ändå sedan 1970. Och det accelererar. Det går fortare och fortare och fortare. Och faktum är att förändringarna i vår livsstil mellan 1920 och 1970 är inte alls lika stora som de förändringar vi har haft mellan 1970 och 2020. Det sättet vi kommunicerar på, sättet vi pratar med varandra, mobiltelefonen, internet, allt det här har kommit och revolutionerat världen. Och det har gjort att vi rör oss ännu snabbare in i framtiden. Och då tänker jag, ja, men vad kommer hända om vi tittar 50 år ännu längre in i framtiden? Och nu ska vi titta lite in i boken. Det här är en framtid som jag fick många barn att bli glada av. De tänkte sig att man faktiskt kan ha med sig skolan och göra sina läxor i VR. Att man inte längre behöver vara i klassrummet. Och jag tycker om, här är Emily ritat fantastiskt. Jag tycker framförallt om att hunden också har ett VR-sätt. Och ligger och liksom sprattlar och gör vad han nu gör för någonting. Vet man ju inte. Men det här är ju nästan sant redan idag. Det här är inte så långt fram. Man skulle kunna tänka sig att man får läxor i VR redan idag. Och att man kan göra dem i en pool på ett tak i hotell i Los Angeles. Eller vad det är någonstans. Jättetrevligt ut. Så temat för boken handlar om ett antal områden där vi kommer att se väldigt stora förändringar. Och jag har försökt att basera det på sånt som vi redan nu vet är på gång. Och sen ytterligare ett snäpp. Dra upp förväntningarna ett snäpp till. Vad skulle kunna hända om vi tänker på det som finns nu och tar det ännu ett steg längre fram? Och så har jag varvat det här med lite serier som Emily har ritat så fantastiskt. Här är precis det som barnen var väldigt intresserade av. Att när vi väl får riktigt bra robotar, då kan den göra alltihopa. Städa, diska, gå ut med hunden och kolla till och med uppfinnaren här. Ja, byta blöjor och roboten är bip upp. Nej, den drar direkt där den får höra allt den ska göra. Så vi försökte göra roboten till en vän i den här boken. För det är så jag tror det kommer se ut om 50 år. Vi kommer ha robotvänner. Sen lär de inte se ut så här, men roboten kommer att vara och är redan nu på väg att bli en alldeles självklar del i våra hem. Hur många här har en robotdammsugare hemma? Ja, inte så många. Jag tror att om 5 år så är det över hälften som har en robotdammsugare hemma. Hur många här har en robotdiskare hemma? Tänk efter lite nu. Ja, just det. Hur många här har en robot som tvättar kläder åt dem? Ja. Ni ser, man börjar tänka på vad robotiseringen är för någonting. Automatisering och robotisering. Så blir ju allt det här ganska självklart. Nu har vi haft diskmaskiner i 20 år och tvättmaskiner ännu längre. Eller ja, diskmaskiner har vi haft längre också. Men det är precis så här det kommer att gå till, tror jag. Robotarna kommer att smyga in i våra hem och ta över tråkiga sysslor från oss. Och sen till slut kommer de vara så naturliga i våra hem att vi inte längre kommer att tänka tanken att det är konstigt att ha en robot som går ut med hunden till exempel. Det kommer vara helt naturligt. Eller ännu hellre ha en robothund.
Jag har pratat i boken, så visar jag lite om body hacking och bionics. Det här är min favoritillustration från hela boken. Här står protagonisterna, det framtidsbarnet där som är med sin Doctor Who-halsduk i mitten. Och i boken så pratar jag ganska mycket om hur kommer framtiden se ut när man kan ta bort kroppsdelar och ersätta dem med bättre mekaniska kroppsdelar. Ni vet säkert att redan nu så finns det ju i Special Olympics, så finns det ju sådana som tävlar utan ben, som har speciella sådana här fjäderlika proteser som springer otroligt fort. Ni vet kanske också att de är på väg att springa lika snabbt som människor som har ben. Och det kommer ju inte att stanna där. Ganska snart kommer de här proteserna att vara snabbare än människors ben. Därför att du kan fortsätta att optimera och göra de här bättre och bättre med nya material, med smart teknik, med en totalt optimerad form. Vad händer då när proteserna springer snabbare än vad benen gör? Kommer vi då inte att se plötsligt löpare som vill byta ut ben, skelettdelar mot robotiserade delar eller mot andra delar? Och detsamma gäller ju våra ögon. Om vi snart kommer att kunna operera in kameror i ögonen som är mycket, mycket bättre än våra befintliga ögon. Och det gäller inte bara oss medelålders som börjar tappa synen, utan faktiskt kanske förbättra mörkerseende eller ge oss stålmannen lik röntgenblick eller vad det är. Hur länge kommer det dröja innan vi börjar vilja operera in kroppsdelar? Det här tyckte barnen som jag pratade om var jättespännande. Och de var inte alls lika förskräckta som många vuxna är när det gäller till att ta bort kroppsdelar och ersätta dem. Men nu de har en ganska agnostisk inställning till det här. Ja, visst. Kan man göra om det är bra. I boken så pratar jag också lite om var vi är när det gäller kloning och CRISPR och DNA-bearbetning. Här är ett fantastiskt uppslag på ett zoo år 2070. Vi har en sabeltandad tiger som gjort entré där nere. Vi har en dinosaurie. Man har korsat en narval och en häst för att försöka få tillbaka en enhörning där uppe. Sen har vi min favorit. Hon håller på och pudelklipper en mammut där. Och det här vet jag inte vad det är. Någon sorts märkliga hundar som springer jättesnabbt med två svansar. Och det är mycket märkliga grejer på gång här. Där är väl en sån här dodo som också har återförts. Och även här är vi rätt nära. Det händer väldigt mycket på det här området och vi hör ganska lite om det i massmedia. Det var väldigt mycket snack om det när fåret Dolly klonades, att nu kan vi klona och det här är framtiden och det här är snart här. Nu har det försvunnit lite ur medierna, men det händer fruktansvärt mycket på det här området. Så det pratar jag om lite i boken, vad vi kan göra med DNA med modern teknik. Artificiell intelligens och etik. Här är ett uppslag som handlar om hur smart är det att göra robotar smarta. Vad vi behöver tänka på när vi får AI, när vi får riktigt bra AI. Och att vi inte ska vara rädda för robotar. Och robotarna kan vara våra vänner om vi bara programmerar dem rätt och ser till att vi har rätt personer med rätt etik som ser till att robotarna fattar bra beslut. Jag har också med i boken Isaac Asimovs robotikens tre lagar, som är en science fiction vinkning som är faktiskt väldigt, väldigt relevant fortfarande. Hur vi ska se till att robotarna följer oss och gör som vi vill. Klimat och miljö då såklart. Här är en bild som handlar om att det blir faktiskt bättre. Och det var det här som jag försökte inleda med, att hela anslaget i den här boken är ett positivistiskt anslag. Jag är futurist, så jag tror på de tekniska lösningarna för utmaningarna för människorna. Men det betyder inte att vi inte har problem. Jag bara tror att om vi kan utmåla framtiden som att det finns problem och att vi kan lösa dem tillsammans och att barnen ska hjälpa oss att lösa dem här när de blir vuxna, då har vi mycket större förutsättningar att lyckas än om vi skrämmer barnen. Samtidigt så visar den här bilden ganska tydligt vad som är problemet. Det är en massa plast i haven till exempel. Men vi måste ju hitta lösningar på det. Vi kan inte bara nöja oss med att säga att ja, det är en massa plast i havet och allt är åt helvete. Utan vi måste ju tänka på hur ska vi lösa det här. Informationsöverflödet tycker jag är lite som det Katarina var inne på också. Att det känns värre när vi vet mer. Här finns en hyllning till Hans Rosling som var den som inspirerade många och mig också kring vad som är sant, det vill säga att världen blir konstant bättre. Även om vi mitt i det här i nuläget känner att allting blir sämre och sämre och sämre och världen, vi vet mer och mer om hur omvärlden är hemsk. Om vi tittar på vad som faktiskt händer och vad som faktiskt förändras, så ser vi att över en lång tid så blir allting faktiskt bättre. Så han fick vara med på ett hörn i den här boken också. Det här är mina slutord. Vi kan bara lösa uppgifter om vi tror att det går. Det är ingen idé att ge barnen bilden på att det faktiskt inte går att lösa uppgifter. Vi måste ge dem en idé om att det går. Vi måste se till att alla barn har framtidshopp. Och det har jag försökt göra med den här boken. Och jag tror att inspiration och glädje snarare än skräck
ångest och oro är den bästa vägen framåt. Och i min bok så avslutar jag det här med ett litet brandtal direkt till barnen och säger så här: glöm inte att det är du som är barn idag som ska skapa framtiden. Det kanske är du som uppfinner den där AI som räddar klimatet. Det kanske är du som uppfinner den första cancermedicinen som räddar alla. Det vet vi inte, men vi vet att framtiden kommer och att vi kan göra det bästa av den tillsammans. Och så har jag valt att avsluta boken till alla barn. Tack för mig. Alltså, det är som att du är min farsa. Alltså, jag tänker så här... Nu var inte du med inledningsvis, så du fattar inte hur det skämtet. Men så här, det, min farsa, han är den största framtidsoptimist jag vet. Han är 69 år. Och hans gyllene regel är så här: Matilda, kom ihåg, du blir alltid bättre i framtiden. Mm. Mm, det är hans. Så jag har också skrivit en barnbok som heter Så funkar Sverige, som är en faktabok för barn. Och när jag skrev den så hade jag två grejer som var jätteviktiga för mig att förmedla. Det ena var att Sverige är det som är exakt just nu. Sverige har inte varit någonting historiskt och kommer inte bli någonting i framtiden. Det är vi som skapar Sverige som är här just nu. Och de som säger att det var bättre förr, de har ingen aning om vad de pratar om, för de levde inte då. Nej, verkligen. Ju förr desto bättre. Alla vuxna. Ja. Och det andra var just att när barn har läst den boken så måste de känna hopp. De måste känna, nu fattar jag vad jag ska vara med och påverka och så vidare. Det är ett, jag tänker att vi kunde ha skrivit varandras böcker. Ja, vi kunde ha bytt istället. Alltså, ja. Fantastiskt. Så härligt. Jag hörde också någon som sa så här: vi ska aldrig underskatta hopp som riktig förändringsdrivkraft. Nej, ja. Det tänker jag att du också har tänkt. Verkligen, jag tror ju starkt på att det enda sättet vi kan driva förändring, det är att man faktiskt tror att det går att lyckas. Mm. Om man inte tror att det går att lyckas, och det här gäller ju smått och stort. Mm. Nu är klimathotet ett ganska stort problem att lösa. Men även ett litet problem på en arbetsplats eller i en skola till exempel. Mm. Du måste ju någonstans först och främst tro att det går. Om du inte tror att det går, då kommer du aldrig försöka. I alla fall inte försöka på riktigt. Så ja, jag håller med. Framtidshoppet är det viktigaste vi har. Om vi gemensamt känner att vi kan klara av det, då kommer folk att jobba som fan för att det ska bli av. Mm. Men om man redan från början känner att det är ingen riktig idé, och det var det som var så läskigt när jag pratade med de här 10-åringarna, att de redan var där. Det är ingen idé att vi tänker ut några lösningar, för det är kört ändå. Mm. Nej, tänkte jag, så här kan vi inte ha det. Vi kan inte skicka ut en hel generation deprimerade små miniversioner av mig som ska ut och liksom göra världen sämre. Det går ju inte. Nej. De måste ju tro på det här. Var hittar du ditt eget hopp? För jag tänker, i dessa tider, i dessa dagar, så är det inte alltid man vaknar och känner att yes! Nej, men världen går på väg åt rätt medicin och alkohol. Ja, ja. Jättebra! Absolut. Alla barn som tittar på det här nu. Nej, men... Så här år så är det lite tufft kanske. Men, ja, det kan säga. Jag ser till att hålla mig väldigt informerad om de positiva framsteg som sker i världen. För det är lätt att grotta ner sig i att vi håller på att förlora demokratin, vi håller på att förlora klimatet, vi håller på att förlora. Men om man faktiskt börjar titta lite på vad som händer på universitet och forskningsinstitut, och många av de här forskarna, de är väldigt positiva. Ja. Och det tycker jag är lovande, att de som faktiskt kan de här grejerna och faktiskt tittar på dem, de kan se att ja, vi har en fruktansvärd massa utmaningar, men vi har alldeles lösningarna finns här. Vi måste bara liksom dit. Just. Och det försöker jag ta till mig hela tiden och titta på. Vad kommer det för någonting? Hur ser det ut om 10 år? Mm. Ja, men nu har vi elektriska bilar. Det här med att bränna bensin kommer att vara att passé väldigt, väldigt snart. Mm. Så det finns ju saker bara runt knuten i landet. Så man försöker hålla fokus lite längre fram hela tiden bara. Eller hur? Mm. Så alkohol, droger och forskare. Ja. Det är väl en ganska rimlig sammanfattning. Ja, men jättebra. Ja. Jag säger tack så mycket, Måns. Tack.